De har gjort 14 segrar, han har en officiell segerprocent på 23. Väldigt, väldigt högt i alla sammanhang. Här jagar han ledningen med sin körning 7, Lucky Lucas, en knapp 7-oddsare. Det är nummer 3, Florida Fly, som för Lennart Forsgren försvarar ledning. Favorit, det är nummer 2, Twigs Darwin, som inte kunde vara med från början, men som nu ljusblåa Dan-Åke Olsson har lotsat ut i andra spår. Han ligger trea just nu. På väg fram via spåren kommer 6, Love Me Do, men där framme är ensamt majestät 3, Florida Fly. Dryga 600 meter före mål har Dan-Åke Olsson kastat loss favoriten nummer 2, Twigs Darwin, från sin bakomvarande position. Han gick väldigt, väldigt fort sista bort till långsidan ner. Nummer 3, Florida Fly, blev ett väldigt, väldigt lätt byte. Nummer 4, Mr. Beam, smyger ut från sin position som trea just nu och är på väg att runda Florida Fly även han. Men nummer 2, Twigs Darwin, han drar undan när de svänger in på upploppet. Han jagas väl knappt av någon. Ja, Mr. Beam försöker. Det är långt ut nummer 9, Victor. Men nej då, det här blir en vattentät favoritseger. Knappt dubbla pengar står nummer 2, Twigs Darwin, i. Ingen lycka för Björn Goop. Lucky Lucas sprang sig trött. Men det gjorde inte Twigs Darwin, som imponerar återigen. Det börjar med en tvåa på dagens dubbel idag. Alltså, vi hittar 11 hästar i DD2. Favorit nummer 4, Jackaroo. Bakom 4, Jackaroo, sitter Thomas Nilsson, TV4s expertkommentator. 2 hack innanför, där sitter Björn Goop med 2, Salerno. Thomas Nilsson visar fin körhand när han häver startgaloppen för 4, Jackaroo, och tar sig iväg felfritt. Det är 3, Dream Bowl, Mikael J. Andersson, som tar hand om ledningen ute i banan. Kommer nummer 6, Son of Ditka, och uppvaktar här. Utmanar rejält i den första kurvan. Det blir galopp för Björn Goop och 2, Salerno. Adjö säger vi till honom, och välkommen till ledningen säger vi då till nummer 6, Son of Ditka. Favorit i loppet, spelfavorit i nummer 11, Capo di Tutti Capi. Han sitter tredje sist i det här läget. I precis ett varv har nummer 4, Jackaroo, suttit i ledningen när vi går in i den sista kurvan. Varvet gick efter 18,5, och bakifrån börjar nu favoriten, spelfavoriten då, 11, Capo di Tutti Capi, Johnny Takter, att avancera. Det biter inget bra för honom. Prov från 8, Go Bananas istället. Men där framme så är det nummer 4, Jackaroo, som då har dragit framför nummer 6, Son of Ditka, som får luckan här i början på upploppet. Shooting Twice var uppe och kände sig för ett tag. Det räckte inte. Det är 4, Jackaroo, före 6, Son of Ditka. Nummer 10, Mystic Star SC, försöker, men invändigt. Där har vi nummer 4, Jackaroo, Thomas Nilsson. 2-4 på dagens dubbel idag, betalar oddset 6,53. Här är BFM-raden 592-24, utdelning 2000.